hans fiende. När Lennart Hyland dog 1993, då startade Bengt Alsterlind i Karlstad en insamling bland tittarna. Alltså 50 000 tittare skänkte pengar till en Hyland-byst. Som då, eftersom Sven Jerring redan stod utanför radion, här borta, jag ska visa. 2005 så var Hyland-bysten klar och placerades här utanför Sveriges Televisions entré på Oxenstiernsgatan 26. Det var en tjusig invigning med Hylands änka Tuss Hyland och prinsessan Lilian och konstnären Thomas Kvarsebo. Men för några år sedan så bestämde man att man skulle fräscha upp det ganska sunkiga Radiohustorget. Och då gjorde man bland annat den här vattenspelet och den lite mer modernistiska skulpturen som ni ser där borta. Och då bestämde man sig för i förvaltningsstyrelsen att Hyland inte platsade och han flyttades därför långt in i Radiohusparken. Ja, nu är alltså Hyland flyttad hit. Det är en samlingsplats. Om det skulle vara brinna i radio- och tv-husen här, då ska vi alla komma ut hit och sätta på oss räddningsvästar och räknas in för att man ska se hur många som är kvar inne i eldhavet och vilka som brandkåren ska rädda. Det är nästan omöjligt att se från gatan för allmänheten som har samlat in pengarna. Är detta en värdig plats för Lennart? Någon har till och med skojat med honom och satt något ballongsnöre runt halsen. Var ska då Hyland stå? Ska Eva Hamilton ta tillbaka honom till den ursprungliga platsen vid TV-husentrén? Eller ska Silla Bänke befria radiopionjären och placera honom utanför radiohusentrén? Eller ska han stå vid Kungsgatan 8? Eller ska han stå vid gamla Hotel Mornington där han badade bastu? Eller har ni något annat bättre förslag? Är detta en värdig plats? Eller borde inte Hyland flyttas tillbaks till entrén? Eller få en mera värdig plats så att allmänheten kan få se honom och inte bara vi när det brinner.